Varmt välkomna till vårt temadag här på Erik Penser Bank inom då dagligvaruhandel. Vi har ett fullspäckat schema med massa spännande bolag som kommer vara här och presentera. Och har ni frågor så finns det en chatt här på YouTube-sidan där ni kan ställa era frågor. Först ut har vi Midsona med VD:n Peter Åsberg. Varsågod. Tack så mycket. Och det är härligt att dels kunna göra livestreamat men att jag även har en liten publik framför mig här. Vi är ungefär 10 personer här i lokalen så att det tycker jag är extra skoj. Jag ska ta med dig på Midsonas resa och jag vet att det är en blandning i publiken av personer som känner bolaget väldigt väl men också personer som är ganska nya inför bolaget. Så att jag ska försöka introducera bolaget men också ge en uppdatering om var vi är just nu och naturligtvis också vart vi är på väg. Och Midsona är ett nötskal. Att investera i Midsona är att investera i hälsosamma och hållbara varumärken inom de livsmedelsvarumärken som är naturliga, hög grad av hälsosamhet i dem och hållbara och i väldigt hög utsträckning ekologiska varumärken också. Att investera i Midsona är också att investera i en tillväxtresa. Ni ser här på sidan av sliden en graf som visar att någonstans 2012 hade vi en försäljning på lite drygt 800 miljoner. Vi kom upp till 3,1 miljarder förra året. Och tar vi en form av proforma försäljning för 2020 och inkluderar de förvärv vi har gjort så ligger vi någonstans på 3,5 till 3,6 miljarder kronor. En tillväxtresa som har kommit till genom utveckling av våra egna varumärken men också en väldigt aktiv förvärvsagenda. Och jag tänkte att vi ska gå till den direkt och jag ska ta med er lite på Midsonas historia. Och då blir det så att för några av er är det här kanske nytt, för andra är det gammal skåpmat, men jag hoppas att alla ska kunna lyssna på det här ändå. Jag kom in i bolaget redan 2007 som koncernchef. Vi hade några år när vi egentligen omstrukturerade bolaget och någon gång kring 2011-2012 då var vi det här ganska lilla bolaget med 800-900 miljoner i försäljning, enbart Norden. Och vi började då titta på vilken resa ska vi göra och vad ska vår mission, vision och målsättning vara. Och då gjorde vi en analys och då kom vi fram till någonting som vi tyckte var väldigt, väldigt spännande. Vi noterade en nordisk marknad för hälsa och välbefinnande som bestod av mindre medelstora familjebolag, så det var en väldigt fragmenterad marknad. Det fanns få starka varumärken, få starka bolag i marknaden överhuvudtaget. Vi såg också en marknad som var väldigt dominerad av fackhandel. Det fanns inte så mycket produkter ute i dagligvaruhandeln. Och vi visste att väldigt få människor går egentligen in i en fackhandelsbutik, utan de flesta handlar sina dagligvaror just i dagligvaruhandelsbutiker. Och vi såg också ett ökat intresse för hälsa och välbefinnande. Vi började bli mer intresserade av vad vi äter. Vi började intressera oss för idrott, träning på en helt annan nivå. Det var då gymboomen kom, löparboomen kom och så vidare och så vidare. Och vi såg en fantastisk möjlighet i detta. Så vad vi sa var att vi ska vara med och konsolidera den här marknaden för hälsa och välbefinnande i Norden. Vi ska göra det genom att bygga våra egna varumärken. Vi ska göra det genom att förvärva bra familjebolag med bra varumärken. Vi sa också att vi ska flytta produkterna från fackhandeln till dagligvaruhandeln så att fler konsumenter blir intresserade av våra produkter och vårt produktutbud. Och det kan man säga att det är det som vi har gjort fram till ungefär 2017. Och det var egentligen det, om vi går tillbaka på presentationen, som egentligen gjorde att vi växte från ungefär 900 miljoner upp till någonstans kring 2,1 miljarder 2017. Kring 2017 så började vi känna att den här konsolideringsresan i Norden är mycket av det gjort. Det fanns förvisso fortsatt intressanta bolag att förvärva. Det fanns fortsatt en möjlighet att utveckla våra egna varumärken. Men vi såg ändå att vi hade en bra kritisk massa, vi hade en ledande position i Norden och
vi började titta på resten av Europa. Utanför den skulle ju upp Norden, det är ändå vår hemmamarknad och vi driver på den fortsatt och vi fortsatt intresserade av förvärv även i Norden naturligtvis. Och vad vi såg då var någonting som gjorde oss ganska upplyfta. Den situation som jag beskrev i Norden 2011 med fragmenterad marknad, många mindre medelstora familjebolag, mycket av försäljningen går via fackhandeln. Det såg vi ute i resten av Europa 2017 och det ser vi fortfarande ute i Europa idag. Så att vi har nu lagt ribban högre, har en högre ambition och har en ambition att vara en konsoliderare ute i Europa. Genom på samma vis som vi gjorde i Norden, förvärva bra familjebolag, bygga varumärken över tid. Och vi gjorde ett större förvärv i Tyskland 2018, jag ska återkomma till dig, och ett större förvärv i Frankrike och Spanien 2019. Så vi har nu börjat bygga vår europeiska plattform. Jag tror inte det kommer som en större överraskning för att många av de segment som vi är i är segment som varit i tillväxt. Segment som förväntas att vara i tillväxt även i framtiden. Och här är några exempel på ett. Det som kanske allra hetast just som är växtbaserade köttalternativ, det är så att man går från att äta kött till vegetariskt men strävar då efter att få i sig sina proteiner då naturligtvis och behöver då alternativa proteinkällor. Och det är ett område som vi är verksamma inom. Ekologiskt som är en stor del av vår portfölj som har vuxit väldigt kraftigt och sportnutrition, det vill säga produkter som du använder före, under och efter att du idrottar. Ett tredje segment där vi har närvaro och alla dessa segment har haft en god tillväxt och har goda tillväxtprognoser framöver också. Vägen mot målet, ja, den går genom vår vision, mission och våra fyra strategier. Visionen är tydlig. Precis som vi tog ett ledarskap i Norden så ska vi ta ett ledarskap i Europa. Och vi har tagit de första stegen på den resan. Vi har en mission att hjälpa människor till ett hälsosammare liv. Det är någonting som står väldigt högt upp på många människors agenda. Att leva hälsosammare och därmed kunna må bättre. Vi har fyra strategier för att ta oss mot målen. Vi ska växa våra prioriterade varumärken i de kategorier som är prioriterade för oss. Jag ska komma tillbaka till vilka de är. Jag har talat om vår förvärvsagenda. Vi kommer att fortsätta förvärva i Norden men även i övriga Europa för att fortsätta konsolidera den här marknaden och bygga starkare marknadspositioner för Midsona. I takt med att vi har blivit större så har affären blivit komplexare men det har också skapat möjligheter för att effektivisera, ta ut synergier i inköp, produktion, administration och så vidare. Och vi har successivt minskat våra kostnader som en andel av försäljningen och det är någonting som vi avser att fortsätta. Och sist men inte minst så arbetar vi hårt på att vara ett både hälsosamt och hållbart bolag. Ja, då börjar vi närmast pudelns kärna som är våra kategorier och våra varumärken. Vi har en portfölj som är indelad i tre huvudsakliga kategorier. Ekologiska produkter. Konventionella hälsolivsmedel, det vill säga hälsolivsmedel som inte är ekologiska. Och sen så har vi en egenvårdsportfölj också som vi enbart har i Norden. Och den största andra portföljen är ekologisk. Och ekologiskt har haft en fantastisk tillväxt i Norden som kanske har stannat av en aning de senaste åren. Mycket på grund av att i delar av Norden, framförallt i Danmark och Sverige, så äter vi mest ekologiskt i hela världen. Danmark har en ekologisk andel av livsmedel på ungefär 13-14%. Sverige kort därefter på en 11-12%. Tittar vi på våra stora nya marknader som Frankrike och Tyskland så ligger den andelen på 5-6% och i Spanien är det bara 2%.
Och vår hypotes är att en av stora anledningarna till det så är att produkterna finns inte lika väl tillgängliga i Tyskland, Frankrike och Spanien som de finns till exempel i Sverige och Danmark. Det vill säga att de finns inte i dagligvaruhandeln i samma utsträckning. Och det är också en del av vår ambition att flytta produkterna ut i dagligvaruhandeln. Vi har 10 prioriterade varumärken. Jag tror, eller jag är nästan säker på, att ni känner igen en del av de här varumärkena. Jag hoppas till och med att ni har något eller några hemma i era skafferier eller kylskåp. Örtekram som ett ledande ekologiskt varumärke i Norden, framförallt en stark position i Danmark och Finland, men finns även i Sverige. Kung Markatta som är ledande inom ekologiskt i Sverige, torra ekologiska varor i Sverige. Där har varit ett ledande varumärke inom ekologiskt i Tyskland. Sen så har vi Friggs som jag tror att alla känner till. Brett sortiment inom hälsosamma livsmedel. Vi har fler ekologiska varumärken. Vi har Helio som är ledande i Norge. Selnat som är ledande i fackhandeln i Frankrike. Happy Bio som är vårt tillväxtvarumärke i ekologiskt i dagligvaruhandeln i Frankrike och Spanien. Och Vegetalia som är vårt fackhandelsvarumärke för ekologiskt i Spanien. Också några varumärken till, men en stark varumärkesportfölj. Om man då ska investera i Midsona, vad är det man investerar i? Vad är vår konkurrensfördel? Ja, vi tycker att vi har i grund och botten 4 konkurrensfördelar. Den första är att vi har en integrerad värdekedja, framförallt inom ekologiskt. Det vill säga att vi har egentligen kontroll hela vägen från de som farmers hela vägen genom våra produktionsenheter ut i butik. Och de här bilderna ni ser, det är alltså personal som är ute på olika fält runt om i världen. Ni har våra produktionsenheter här så att vi kan tillverka ett brett sortiment av ekologiska produkter. Vilket inte minst är viktigt när efterfrågan oftast är större än tillgången på produkterna. Det här är till någon utsträckning varit inne på redan. Vi har ett antal ledande varumärken. Vi har lyckats bygga ledande positioner till exempel inom ekologiska torra produkter i alla de nordiska länderna. Med Kung Markatta i Sverige, med Örtekram i Danmark och Finland och med Helios i Norge. Vi har gjort en hel mängd förvärv och ambitionen är att vi ska fortsätta att göra förvärv också. Det här är en integrerad del av vår verksamhet och med tanke på hur jag beskrev marknaden här, fragmenterade marknaden, så är det väldigt, väldigt viktigt att vi fortsätter att vara en konsoliderare ute i Europa. Och vi har 2 typer av förvärv kan man säga. Vi gör det man kallar plattformsförvärv. Det är när vi köper lite större bolag för att skapa en ny plattform i en ny geografisk marknad inom ett nytt segment. De förvärven är typiskt lite dyrare för att vi köper ofta mer kritisk massa, mer produktion, starkare varumärken, bättre kundkontakter. Och typiskt kan vi betala en 10-12 gånger EBITDA för den typen av förvärv. Vi har 2 sådana förvärv här de senaste åren med varumärket och företaget Davert i Tyskland 2018 och det fransk-spanska Alimentation Santé under 2019. Och vi är väldigt nöjda med de här förvärven. Det är klart att för oss som är nordisk spelare att ta steget ut i Europa är ett stort steg som man ska ha mycket respekt för. Vi har tagit det steget, det har gått väldigt bra. Och vad vi tittar på nu och arbetar på, det gäller inte bara Frankrike, Spanien och Tyskland, utan även Norden, är att göra det vi kallar tilläggsförvärv. Och tilläggsförvärv är kanske den typen av förvärv som historiskt och även i framtiden kommer att skapa mest värde för oss. Det är när vi köper lite mindre bolag och adderar dem till våra portföljer, eller våra plattformsbolag kan man säga egentligen. Och de här lite mindre bolagen, de kan ofta köpa lite billigare för att de är inte lika avancerade. De kanske inte har lika bra kundrelationer och så vidare. Och även om vi köper de billiga kan vi köpa dem till 5-7 eller kanske 8 gånger EBITDA istället. Så till vi en bättre affär.
Och vad vi gör sen är att vi integrerar de här bolagen i våra system och i våra plattformar och skapar på så vis kostnadssynergier. Så att som ni ser här så har vi en multipel före synergier och en i nästan alla fall en betydligt lägre multipel efter att vi har genererat synergier. Så att vi skapar ett väldigt fint värde genom de här förvärven. Finns det några förvärvsmöjligheter kvar? Ja, det får man ju säga att det finns. 2017 när vi började titta på steget ut i Europa så gjorde vi en större analys av den europeiska marknaden för hälsa och välbefinnande. Då hjälper ett konsultbolag. Och det här är inte Norden med i detta helt enkelt för att den marknaden kände vi så väl redan. Men Europa, Västeuropa, exklusive Norden så hittade vi nästan 1000 bolag. Så att det innebär att det finns väldigt mycket kvar att göra. Det är fortsatt en väldigt fragmenterad marknad där från 2017, men jag skulle inte säga att det idag 2020 är väsensskilt annorlunda. Det kanske är lite mindre fragmenterat, men i så fall med betoning på lite. Och vi är övertygade att så här kommer det inte se ut om 5-7 år från nu. Den här marknaden kommer konsolideras och vi kommer att vara med genom att förvärva bra bolag. Vårt senaste lite större förvärv var ett plattformsförvärv i Frankrike och Spanien. Det var egentligen ett dubbelt plattformsförvärv. Dels så skapar vi en geografisk plattform i södra Europa. Men det spanska bolaget är också fokuserat och specialiserat på växtbaserade köttalternativ som är ju ett stort tillväxtsegment och ett segment som tilldrar sig väldigt mycket intresse. Så här långt, vi tillträdde i oktober så att det är relativt nytt än så länge får man säga. Men vi är väldigt nöjda med vad vi åstadkommit. Integrationen har gått väldigt, väldigt bra och vi har också sett en fin tillväxt i det här affärsområdet. Vår fjärde konkurrensfördel är vårt fokus på hållbarhet. Hållbarhet har blivit mycket mer i fokus och mycket viktigare för oss som människor men också för planeten. Och hela vår affärsidé bygger på hållbarhet, att vi säger att vi ska ta fram hållbara, hälsosamma varumärken. Och vi har också arbetat mycket internt med att förbättra vår hållbarhetssträvanden och har lagt väldigt mycket fokus på det. Det här är till exempel här står på taken till vår största fabrik i Tyskland som är helt klädd i solpaneler. Vi har lite olika bilder från våra fabriker. Vi arbetar med återvinning och så vidare. Så att det här är ett starkt fokus för oss att dels skapa en hållbar produktion men också skapa hållbara varumärken med som är rena, naturliga, ekologiska och så vidare. Vi har också satt upp väldigt, väldigt ambitiösa hållbarhetsmål. Ganska många ligger en bit framåt i tiden, men vi arbetar dedikerat på att nå en väldigt hög standard och sakta men säkert närmast de här hållbarhetsmålen. Och vi har kommit ganska långt redan, men har en del arbete kvar skulle jag vilja säga. Finansiellt. Vi har sagt att vi ska växa 15% per år. Det har vi gjort nästan alla år, med det är väl egentligen ett undantag alltså, men de flesta åren har vi faktiskt vuxit minst så här mycket. Det är en mix av organisk tillväxt för varumärken men också förvärvad tillväxt. Vi ska nu ner EBITDA-marginal på 12%. Vi börjar närma oss detta också. Vi hade 11,3% i både första och andra kvartalet. Vi har sagt att vi ska ha en ganska hög gearing, stundtals 3-4 gånger i EBITDA. Det kan låta högt, men vi vill signalisera att vi vill vara med i den här konsolideringen av Europa. Det är också så att Midsona som bolag har väldigt starka kassaflöden, så skulle vi sluta förvärva så skulle den här gearingen, det vill säga skuldsättningsgraden, kommit ner väldigt, väldigt snabbt och därför känner vi oss trygga att vi kan ligga på en relativt sett hög nivå. Och sen så har vi sagt att vi ska dela ut minst 30% av resultatet är skatt till aktieägarna. Och det har vi också historiskt gjort. Detta var min introduktion.
Jag tänkte resonera lite kring det andra kvartalet och ge lite av en outlook för 2020 också. Vi hade ett starkt första kvartal, mycket beroende på en extremt stark marsmånad då man hamstrade många av våra produkter. Men även andra kvartalet var extremt starkt för oss. Och det är vi väldigt glada över att vi växte försäljningen till drygt 20%, men vi växte EBITDA med nästan 60%. Så vi visar att vi får ökad effektivitet i det vi gör och vi säljer rätt typer av produkter. Tittar man på hur försäljningen då hänger samman, så från de 705 miljonerna förra året till 859 så har vi en ganska stor bit som är förvärv, det vill säga de förvärv som vi gjort under det senaste året. Vi växer de här 10 prioriterade varumärkena som jag visade på innan, väldigt fint. Sen har vi ett litet kontrakt vi förlorar allt på som vi tappar lite pengar, några miljoner i försäljning på. Vi växer även övriga portföljen, det är alla andra varumärken vi har, plus att vi gör faktiskt också en del private label till olika aktörer ute i Europa. Och sen så hade vi en negativ valutaeffekt som beror på att den svenska kronan har stärkts mot euron, vilket gör att när vi transfererar vår euroförsäljning till svenska kronor så blir den då lägre naturligtvis. Vi har sagt under hela den här covid-perioden att det kommer vara lite av en berg- och dalbana, det kommer vara mycket upp och ner, och de två första kvartalen har det varit mest upp alltså, men också lite ner, och det har varit mycket beroende på vad vi har varit med covid och nedstängning och så vidare i länderna. När länderna stängde ner fick vi oftast en väldigt hög försäljning. Människor var mer hemma, man spenderade mer tid i hemmet, hade mer tid att laga mat, barn var hemma från skolan och så vidare. Och sen så när länder har öppnat upp har vi kanske ibland haft en något temporär dipp i försäljning, men generellt sett vill jag säga att efterfrågan för många av de här produktgrupperna som vi har varit ökande. Det som har varit viktigt för oss genom den här covid-perioden är att vi ska också fokusera på vår långsiktiga business. Och jag pratade innan om det här att vi har en ambition att rulla ut våra varumärken i dagligvaruhandeln i Europa. De finns ju än så länge framförallt i fackhandeln. Och vi hade något av ett genombrott både i Frankrike och Spanien och Tyskland under det andra kvartalet. Happy Bio, varumärket här på vänstersidan, är ju vårt varumärke för dagligvaruhandeln i Frankrike och Spanien. Och vi fick flera nya listningar hos flera av de större kedjorna som ni säkert känner till namnet på utan att nämna några. Och det ska sägas att 84% är ju naturligtvis en fantastisk försäljningsökning. Det är i ärlighetens namn från en relativt sett låg bas. Men det visar också vad som händer när vi lanserar våra produkter i dagligvaruhandeln. Därför är vårt ekologiska varumärke Tyskland, det betyder mer etablerat varumärke. Här fick vi ett genombrott hos en kund som kommer att börja, en dagligvaruhandelskund som kommer att börja lansera Davert-produkterna i hela sitt system. Och det här är en väldigt stor retailer i Tyskland. Det kommer ta ganska lång tid att rulla ut här hela Tyskland, så det kommer vara en ganska gradvis process. Men en ökning på 38% för varumärket Davert i det andra kvartalet. Så det bevisar också att det här, den här strategin som vi har att bygga starka varumärken, rulla ut i dagligvaruhandeln, faktiskt börjar verka och fungera. Någon gång i början av mars när det blev en full coronakris, så kan man säga att förvärvsmarknaden totalt sett dog. Det fanns inga möjligheter att göra förvärv som vi såg det. Det var för mycket osäkerhet både från vår sida och från säljarnas sida. Det var väldigt mycket osäkert kring finansiering. Det var också svårt så tillvida att något av det viktigaste när vi köper bolag är att lära känna bolaget, produkterna, men framförallt människorna, produktionen och så vidare. Och den typen av besök var väldigt svår under ett antal månader. Vi har gjort ett mindre förvärv, relativt sett mindre förvärv i varumärket Gainomax, som är ett starkt varumärke i Sverige men som också har en närvaro i Finland. Väldigt glada över det varumärket tillträdde vi 1 september.
Vi ser nu också att förvärvsmarknaden börjar tina upp. Det finns möjlighet att börja diskutera förvärv. Det finns möjlighet att träffa ledningar och så vidare. Så att vi har ju goda förhoppningar framöver att vi ska kunna komma tillbaka och förvärva bolag. Att göra prognoser för 2020 är naturligtvis extremt svårt, och vi är också väldigt försiktiga och väldigt ödmjuka, får vi säga. Och vi pratade innan att det har varit en berg-dalbana. Det kan det nog vara även i framtiden med både ups and downs. Men vi tycker att vi har sett, framförallt nu här på senare tid, lite av en normalisering i takt med att vi går lite mer tillbaka till hur det var före, i form av hur vi arbetar, hur vi rör oss i samhället i de flesta av våra marknader. Vi har ju haft, framförallt i slutet av första kvartalet och början av andra kvartalet, ett extremt högt efterfrågetryck vad gäller våra ekologiska produkter. Det har väl lite mer normaliserats, men vi ser ändå att det finns en förhöjd efterfrågan i vissa länder, och framförallt det här intresset för att äta hälsosamt, ekologiskt och så vidare finns definitivt kvar även nu. Vi har stort fokus på att rulla ut våra varumärken i dagligvaruhandeln i Frankrike, Spanien och Tyskland, och ni såg att vi tog första steget under andra kvartalet. Vi ska fortsätta att vara effektiva, att arbeta på kostnadssidan, och framförallt har vi goda förhoppningar om att vi ska kunna börja förvärva lite mer aktivt igen. Det var min presentation, och därmed så öppnar jag för frågor helt enkelt. Stort tack Peter för den presentationen. Några frågor då som jag snappade upp här. Du var inne lite på här med förvärvsmarknaden, att den har börjat öppna upp lite igen. Mm. Kan man sätta lite fingret på det? Är det liksom de leads som ni hade i början av året som har kommit tillbaks, eller är det helt nya spelare som har... Jag skulle säga att det är både och. Det var ett antal processer eller diskussioner som vi hade igång precis innan covid. De dog ut, och en del av dem har vi tagit upp nu igen. Men det är också nya leads som kom in. Så det är både och, skulle jag säga. Mm. Spännande. Och du nämnde också lite det här med att ni tillverkar produkter till private label. Mm. Kan du förklara lite hur den processen funkar och hur den utvecklingen har varit den senaste tiden? Mm. Vi ska säga att framförallt så är vi ett varumärkesbolag. Det är vårt absoluta fokus, och den absolut största den vår portfölj är varumärken. Men vi har sett möjligheter att supportera våra partners inom dagligvaruhandeln med private label också. Och i många fall så gör vi affärer där vi både förser dem med private label men också med varumärken. Och det tycker vi är ett samarbete som fungerar väldigt, väldigt väl och som bidrar till att fylla vår produktionskapacitet och skapa goda relationer till våra kunder. Men kan man säga någonting att efterfrågan på den typen av tjänster har ökat eller minskat? Eller kan man resonera någonting kring det, eller är det? Man kan säga att det har nu funnits en hög efterfrågan på private label ganska länge sedan. Så det är en ganska konkurrensutsatt verksamhet. Och så stundtals har ju också efterfrågan varit större än vad vi har kunnat producera. Så att det är helt enkelt en balansakt, men det finns ett stort intresse definitivt. Spännande. Och sen avslutningsvis då, ni lanserade ju ett stort sådant här besparingsprogram på den svenska marknaden under förra året. Kan du berätta lite hur det har gått att genomföra, och har ni sett de synergier eller de besparingspotential som ni hade från början att det har... Ja, det var ju till och med ett nordiskt program, och så att det var ju Sverige men även de andra nordiska länderna, och i andra kvartalet det vi såg att EBITDA växer så pass mycket mer än netto sen, det är ett av tecknen på att det har börjat verka igenom, och vi har fått tydlig effekt på de besparingar vi skulle göra, så att det programmet har löpt helt enligt plan, eller kanske till och med lite bättre än plan. Mm. Kul att höra. En sen sista fråga bara, det här med nya segment. Det talades ju tidigare om att Örtenkral hade ju den här hälsovårdssatsningen eller nya produkter som skulle kunna komma ut där, som var planerat att lanseras under våren. Mm. Har det blivit så, eller har de fått vänta lite, eller hur ser det ut? Det som du är inne på, vi gjorde en större relansering av varumärket Örtekrom. Örtekrom är ju dels ett livsmedelsvarumärke, men vi har också ganska mycket hud- och hårvårdsprodukter, eller beautycare-produkter helt enkelt. Och där skulle vi gjort en större lansering här under våren. När coronakrisen fullt ut blommade ut, så blev det lite svårare att lansera, för att
kanske både vi men även handeln fick andra prioriteter och därmed så blev det lite svårt att lansera. Så att många av de här lanseringarna har blivit förskjutna och kommer under hösten istället. Perfekt. Stort tack Peter. Tack så mycket. Tack så mycket.